Andreas Alm snackar om känslomässig match. Det är 1-0 underläge i halvlek och vi har inte vunnit på Olympia sedan 2007. Vi vänder och vinner. Vad skulle du säga var nyckeln till matchen? Dels att vi var väldigt bra när vi fortfarande var lika många spelare som Helsingborg. Jag tycker vi gör en bra match. Det är klart att de tar ledningen och det färgar också tankarna under den stunden vi är lika många. Men det är en hörna och ja, absolut. Men vi är skickliga med bollen återigen. Vi har ett djupledsspel som vi är bra på. Lägg där till ett hårt jobb och ett försvarsspel som är hyfsat tajt i alla fall. Så det är ju en nyckel att vi, när utvisningen kommer så vet vi att vi redan har varit bra. Och sen därefter så gör vi det svinbra med en man mer. För det, vi har haft problem tidigare med det och många lag har problem med det att tempo går ner. Men vi gör inte bara det bra utifrån ett tryck utan vi skapar chanser också. När vi har det här 1-1 målet så innan efter utvisningen där så får vi ett väldigt tryck på dem. Och 1-1 målet hänger verkligen hela tiden i luften. Sen efter 1-1 känns det som att vi går ner oss lite grann i alla fall målchanser och tryck mot dem. Efter den här situationen, du ska inte behöva prata allt för mycket mer om när du blir utvisad, men situationen när Celso blir tacklad, känns som att det får igång laget väldigt mycket. Håller du med mig? Det är ju alltid det är din känsla så där. Jag kan inte ta den ifrån dig. Jag vet inte om det fick igång mig i alla fall, för jag blev svinförbannad på Bedoya när han tacklade sådär. Sen kanske jag överreagerar och det är väl inte, menar, det är inte så att AIK ska stå för att man beter sig dåligt som tränare för klubben och sånt. Så att det ber jag om ursäkt för på ett sätt, men samtidigt vill jag också, ja, jag kunde inte stoppa mig, jag kände bara där och då att det var så. Sen tycker jag att spelarna fortsätter trycka resten av matchen och skapar ju förutom målet något läge till också. Så det är modiga spelare och det är bra spelare idag. Tre raka segrar. Hur stort styrkebesked är det här att vi vinner mot tidigare C-ledarna i Helsingborg? Det är en väldigt svår match att vinna. Det är uppenbart för att de är urstarka här hemma utifrån sitt anfallsspel framförallt. Så att Det är väldigt, väldigt bra gjort. Det är väl den första matchen i år som vi känner att vi får kanske mer än 3 poäng. Får lite mer skjuts i självförtroende, är väl fel ord, men i lagmoral.